presents. Samla på tv-spel, det gör vi. För vi kan ju inte ha mera. Vi vill ju bara låta bli tradera. Hänga inte på en STV eller SMTV. Ladidada. Mr. Gimme. Out there. Right here. There. Det som driver samlaren. Jag känner en spel på nerven. Man kan samla på Final Fantasy. Man kan samla på Special Editions. Man kan samla på skyttar som lyser på och aktiefigurer. Ja, alltså man vill. TV-spel blir dyrare och dyrare. För du blir fler och fler ösamlare. Folk vill ha det komplett. SCN-et och i bra skick. Man kan samla på och sega. Vad är det för spel jag skymtade? Åtta. Har letat efter det som jag var borta. Jag såg det först och håll det borta. Jag har bara sju, men jag vill ha sju. Jag såg det först! Ge mig spelet! Ge mig spel! Ge mig spel! Ge mig spel! Ge mig spel! Men det är ju vår största passion. Det blir fler och fler. Det har säkert kostat en pension. Men det är ju vår största miljon. Själva hjärten. Graviteten. Det som driver samlaren. Är så kul när det är på